Uppgift 2 så ska vi lösa två stycken ekvationer på A. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 8. Och när det är upphöjt till x, när x står där uppe, så ska vi använda logaritmer. Det vill säga vi sätter log på båda. Vilket gör att vi får flytta fram x:et. X ska bli ensamt eftersom vi ska lösa ekvation. Vi delar med log 10. Och delar med log 10. Stryker. X är log 8 delat i log 10. Och log 10 det är 1 i det här fallet. Så det här blir log 8. Och jag vet faktiskt inte om man kanske får svara sådär också. Men vi svarar att x är lika med log 8. På b så har vi 5 gånger 3 upphöjt till x plus 1 är lika med 20. Lösa ekvation och x är där uppe, så vi ska använda log så småningom. Men först måste vi få bort 5, så vi delar med 5 på båda sidor. 3 upphöjt till x plus 1 är lika med 4. Nu tar vi log. Så, vi får flytta fram hela det som står upphöjt. X plus 1, och det är som en parentes där, gånger log 3. Det är lika med log 4. Dela med log 3. Nej, inte lika med det. Och dela med log 3. Vi har x plus 1 är lika med log 4 delat i log 3. Fortsätter vi här uppe. X ska bli ensamt. Vi tar minus 1 och vi tar minus 1. Då får vi att x har vi ensamt här nu. Log 4 delat i log 3 minus 1. Så det är svaret.